tid vecka för vecka i samarbete med Libro tillsammans med mig Nathalie Fikas. Så att någon så här, detta avsnitt innehåller mycket färg. Och blir du glad av färg, glöm inte att följa mig på Instagram där jag heter Nathalie Fikas. Nu kickar vi igång dagens avsnitt. Puss! Välkomna ut till den fina, ljuvliga, underbara hösten. För er, eller så här, ni som känner mig, ni vet att jag har en svag punkt. Det är inte YouTube, det är nämligen podcasts. Ni vet ju att Gravid vecka för vecka sponsras av Libro. Och Libro har nu startat en podd om ditt livs resa. Alltså graviditeten och allt som händer efteråt. För ni vet ju att varje gång en bebis föds så föds ju också en förälder. Och det är en stor omställning och jag tycker att den här podden tar upp väldigt mycket relevanta och bra saker. De bjuder in, det är med Elaine Eksvärd förresten och hon är ju grym. Och sen bjuder hon in massa coola sköna människor som har erfarenhet av att få barn. Hon typ, sist jag lyssnade så ringde hon någon forskare och pratade om typ olika ljud barn gör när de känner olika saker. I love it. Alltså grejen är den att det som är så bra med podd det är ju att du kan göra vad som helst och ändå ta till dig massa information. Och jag är inte sån där, jag är inget läshuvud direkt, utan jag är en poddlyssnare. Jag älskar poddar. Jag tycker det är det ultimata sättet att ta till sig information. Och att jag liksom kan måla väggen och fixa och dona medan en podd lär mig och underhåller mig. Är det bästa jag vet. Libros podd heter En förälder blir till. Och den finns där poddar finns. Jag rekommenderar från hela mitt hjärta. Lyssna på den. Man lär sig extremt mycket. Och den är bara skön och mysig. Puss, nu ska jag lyssna på podd. Okej, dags att snacka om vecka 38. Innan jag visar magen så måste jag säga att förra veckan kollade jag igenom materialet. Jag skickade det till Moa som klipper. Och så ser jag ju att jag har fått bristningar. Jag ser inte det härifrån, utan jag måste se det på en video eller i en spegel. Men, finisar, jag önskar att jag kunde säga någonting annat. Men jag blev typ chockad och ledsen. Nu ska jag få se dem snart. Men jag måste bara säga att jag önskar att jag kunde känna så här: wow, det är mina tigerränder. Och jag kommer nog känna så efter jag har mitt barn. Men just nu, jag blev bara ledsen och arg. Jag kände bara så här, jag är så trött, jag kan inte sova, jag måste kissa hela tiden. Allt är tungt och jobbigt. Och nu har jag fått sträck på magen. Alltså det, så kände jag faktiskt. Och lite ledsen, och lite ledsen för att jag blev ledsen. Men tigeränder, det är coolt. Alltså vad ska man säga, det är ju det vi får. När vi växer, när vi expanderar. Och det var jättemånga som skrev att de också hade fått ränder som sen hade försvunnit. Och att de bleknar med tiden och så vidare och så vidare. Men jag tycker i alla fall att det var intressant att det var så jag reagerade. För jag har alltid tänkt att såhär, gud jag kommer inte bry mig om jag får det. Det är bara tugga i sig, det är en del av resan. Men ja, det kan vara värt att komma ihåg. Nu kom de i vecka 37. Alltså jag undrar om jag fick de här bristningarna för att jag dansade som en galning till klockan 01 på ett bröllop några dagar innan jag upptäckte dem. Och jag kommer ihåg att när jag dansade, jag kände magen var stenhård just där bristningarna är. Och jag bara, whatever, let's dance a little bit more. Men det kändes så bra. Och hallå, min kompis gifte sig, ska jag sitta som en nunna i en stol? Never. Ska vi ta och kolla på de här bristningarna och min fina, fina mage. Kolla, oj, jag tror vi måste åka ner med den här lite. Kolla så att någon så här, här ser ni då bristningsområde nummer 1. Bristningsområde nummer 2. Jag vet inte hur bra det syns och det är inte jättebristningar, det vet jag ju. Men jag blev ändå chockad när jag såg dem och det gjorde någonting med mig. Och det kanske inte är så bra, men så är det. Annars så ser magen ut så här. Alltså den är så stor nu. Så stor. Och så mysig. Jag undrar varje vecka om den har åkt ner. Men jag tror, eller? Nej. Jag tror inte den har åkt ner än, nej. För då kommer den vara nere precis. Den är ju fan inte nere.
Rätt vad det är så är ju magen, har ju magen sjunkit ner och man kan äntligen andas lite mer och det börjar trycka mot bäckenbotten och då är det väl dags snart. Och det är dags snart. Libra-appen, hur många dagar är det kvar? Tell us. Oh my god. 16 dagar kvar till BF. Wow, alltså jag måste bara säga tack för att ni sa åt mig, eller ni skrev till mig förra veckan om vad jag skulle ha med i min skötväska. Men har jag packat någon skötväska? Nej, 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 det har inte hänt. Jag har bara packat ner ett läppsrat. Det är allt. Men jag måste fixa det. Till nästa gång har jag en ny läxa och det är att fixa den här skötväskan. Skärpning mami, skärpning. Älsklingar, jag har boat. Jag har boat som en galning. Filip har varit så här, vad fan håller du på med? Kan du sitta still? Kan du sluta hålla på och måla? Jag var så här, älskling, får jag göra det här? Filip bara, nej. Jag var okej, jag gör det ändå för att jag måste. Och Filip bara, jaja. Så satt de så här, välkomna in i master bedroom som har blivit master baby bedroom. Kolla här. Är ni beredda älsklingar? Kolla! Här är master bedroom som blev master baby bedroom. Hoppas ni tycker att det är fint. Jag tänker att vi kan börja här. Tjena, tjena. Här är då mitt smyckeskåp. Jag vet inte om ni har sett det förut. Men jag älskar ju smycken, så att här hänger alla smycken. Och det nya är då att Filip har fått en egen hylla där han har böcker och tidningar. Är jag inte snäll. Men det tyckte jag han förtjänade eftersom vi har bytt sida. Här står en liten pedestal från Loppis, 10 kronor, med ett vattenglas. För att vi måste alltid dricka jättemycket på natten, både jag och Fille. Sen så har jag och Fille snickrat den här sänggaven. Den är jättefin, kolla, det är teddytyg och den är mjuk och härlig. Och jag och mamma har målat cirkeln i lila. Och det är en provburk faktiskt från Byggvaruhus på färg. Så den kostar bara 50 spänn att göra. Tycker det är faktiskt otroligt, otroligt bra. Sen vill jag bara ärligt visa, stök finns. Okej, allt måste stuvas undan. Men det där tar vi sen. Jag har gjort den här själv. Snickrat och kaklat. Men så att de så här, den är inte alls praktisk för den har inga hyllor. Men skitsamma, jag vill ha någonting snyggt. Jag har investerat i en vattenflaska. Det är typ det bästa jag har köpt. Älsklingar. Det här är så mysigt. Alla säger så här, baby kommer aldrig sova här. Men vet ni vad, skitsamma. För att jag mår så bra av den här. Här är då min nalle som jag fick när jag var 2 år. Han heter Herbert, han vaktar. Han är någon slags farfar här i gänget. Och sen så... Ni ser ju, det här är så vackert. Det här är konst från en fotograf som heter, eller en konstnär som heter Arvida Biström. Men jag bara, hur kommer det påverka bebis att den här har en stringtrosa? Hoppas inte det blir något dåligt. Men ja, jag är jättenöjd med den här stockesängen. Vi köpte den på Blocket som sagt. Och den här har jag köpt på Loppis också. Det är ett stort lakan som mamma fick sy om till ett lakan som passade till det här. Sen har vi utsikten. Åh, fy fan, kolla. Ser ni? Det är en insekt. Det har varit typ någon slags invasion i Stockholm av de här äckliga små nyckelpigorna. De är inte så mysiga tycker jag. Men älsklingar, hallå eller? Har ni sett min garderob? Hur fin. Jag var lite skeptisk till den för att den var lite, liksom, den är ganska liten. Du har ganska mycket space här. Men nu har jag målat den och jag är så, så nöjd. Alltså, blir man glad? Jag blev i alla fall asglad. Och sen så, jag hittade inte 2 likadana. Men den där har jag gjort själv. Och den där är från Ikea. Ska vi kolla in lite? Åh, det här är så overkligt. Okej, vi har delat upp olika högar med olika storlekar. För att vi har liksom, vi har fått och hittat och allting har bara kommit till oss liksom. Den här tänkte jag då att Bibi ska ha när hon åker från BB. Och sen så, ja, jag har inte så mycket kläder i 50-56 men jag tänkte att kanske den här är lite cool att ta med. Vi har inga byxor. Så det måste vi skaffa till ången. Och sen så här är mina strumpor och underkläder och sen så är det bara lite annat. Här måste jag verkligen komma i ordning, jag har inte hunnit men plats är gjord för bebis i alla fall. Så
här ser det ut då från sängen när jag ligger och softar de dagarna. Och jag tycker kanske inte den här Ganesha, det är en hinduisk barngud, passar in 100%. Men alltså, den gör mig så glad. Och jag har köpt den på en marknad i Indien. Och jag tänker liksom att den har fått vara med mig. Alla flyttar sedan jag var 19 år. Jag kan inte göra mig av med den nu. Det går liksom inte. Plus att jag tänker att det är bra för bebis att titta på den. För den är harmonisk på något sätt. Fint. Hur fint var inte det? Alltså jag är så nöjd. Och jag är så glad över att jag har fått göra grejer själv. Jag har köpt lite nya grejer. Och jag har köpt ganska mycket begagnade grejer. Alla typ många mjukdjur. Alltså de grejerna som jag köper är oftast beggade. Sen verkar folk vilja ge nya saker. Och det, ja, det är okej. Men jag tvättar allting som inte är beggat minst 2 gånger för att få bort alla kemikalier. Hellre bakterier och smuts än kemikalier, för det tycker jag är så läskigt. Man vet så lite om hur kemikalier påverkar oss. Alltså hur overkligt är inte det att vi har tvättat? Alltså kolla, man blir på så gott humör. Liten strumpa. Oj, oj, oj. Så söt. Annars sötnosar. Jag vet inte om jag sagt det här till er. Men jag svettas hela tiden. Alltså jag orkar inte mer. Jag går runt som en svettig person hela tiden. På natten svettas jag. Det är ingen fara. Och det är inte så att det luktar det här svettet, utan det är bara så här. Jag vet inte vad det är som kommer ut från mig, men jag svettas. Och jag svettas hela tiden. Och nu när det är så här fuktigt, 15 grader och fuktigt, då är jag bara så här. Du måste ändå ha kläder på dig för att du fryser. Men när du går ut så känner du som att du är instängd. Eller jag vet inte, all fukt typ dras till mig. Jag vet inte vad som händer. Men jag är i alla fall svettig hela tiden. Och jag tycker det är lite jobbigt om jag ska vara ärlig. Lite pinsamt och bara, sorry. Men det svettas i ögonbrynet, i muschen. Och man bara, hela tiden. Men. Sötnosar. Jag vet inte ens hur det blir nästa vecka. Vad då kommer... Kommer jag ha fått ett barn då? Nej. Jag tror att vi kommer ses en gång till. Och sen tror jag att hon kommer på BF. Jag tror hon kommer 22 oktober som hon ska. Vet ni vad, gosisar? Jag och Fille har också tagit upp båtis för säsongen. Och jag tycker på något sätt att det är så målande så här. Vi tar upp båten. Vi avslutar det eller pausar det för, liksom, för vintersäsongen som kommer nu. Och vi gör oss liksom mentalt redo för bebis. Och jag känner att jag och Filip, vi blir mer och mer redo för varje dag. Och vi går från det här parterapi och gnabbet till att känna så himla team och eniga. Det känns jättefint faktiskt. Wow. Alltså det sjuka är, ses vi ens nästa vecka? Eller kommer jag vara på BB då? Jag vet inte. Men jag tror ärligt talat att vi hinner med ett avsnitt till innan bebis anländer. Men jag vet inte, gud, jag är så nervös. Men hallå, nu vill jag tacka dig för att du har kollat på Gravid vecka för vecka med mig. Glöm inte, prenumerera på kanalen. Tryck tummen upp, följ mig på Instagram, för jag blir så glad då. Och vad mer, oh, just det viktigaste av allt. Pussa dig själv från mig och ha en underbar vecka. Och så kanske vi ses om jag inte råkar föda ett barn. Puss!